Turkum diene. Det betyder lycklig är den som kallar sig för turk. Och det här fick jag då lära mig i turkisk skola när jag var liten. Ja, man blev islagen det i huvudet, bokstavligt talat. Nemutlu turkum diene. Ja, men jag är kurd. Nej, du är lycklig, den som kan kalla sig för turk. Ja, men jag är syrian. Nej, du är turk. Men jag är armenier. Nej, du är turk. Och nu ska detta land gå till val nu på söndag. Och den vanliga turken frågar sig, men varför finns det tortyr i mitt land? Då säger staten Turkiet, ja men ibland måste man ju dra sanningen ur folk. Alltså naglarna också samtidigt. Ja. Och den vanliga turken frågar sig, varför är det så mycket fattigdom i vårt land? Ja, då säger staten, men det är ju Gud ger och Gud tar. Men vad har Gud med det här att göra? Ja, marknaden, det är ju den nya guden, just det. Men varför finns det folk som inte får prata sitt eget språk? 20 miljoner kurder. Ja, men det finns ju turkiska. De behöver inget annat språk. Men varför Orhan Pamuk, varför är han hotad? Ja, men det finns även turkar som skriver dåligt och måste straffas för det. Men varför dödas en armenier vid namn Hrant Dink? Ja, vi lyckades ju inte med vårt uppdrag 1915 med att utrota alla armenier. Så därför. Okej. Och nu då? Varför styr militären vårt land? Då säger staten Turkiet. Ja, men vi har många fiender. Väldigt många fiender. Turkiet har många fiender. Det är USA, Israel, EU, hela Europa. Ja, men USA är ju våra allierade i NATO. Israel har vi militärt samarbete med. Och EU vill vi in i. Ja, det återstår att se nu på söndag. Tack för mig.